Hej, jag heter Mustafa. Jag är 14 år gammal. Jag har bott i Sverige i ett år och jag bor i Sollentuna kommun. Jag har använt appen i 3 månader. Appen har varit en stor hjälp att lära mig svenska språket och jag har lärt mig massa nya svenska ord, tacksamhet och språkkraft.